Hej och välkomna till söndagsfika. Jag spelar in det här i förväg eftersom jag tar upp olika saker som har hänt under veckan. Och det bästa är att när jag spelar in i förväg så kan jag vara med i chatten och svara på era frågor. Det är fantastiskt väder idag med. Vi är inte vana vid det i Åre kommun. Ibland måste man sitta med mössa den här tiden på året. Fantastiskt. Jag ska visa vilken fantastisk blå himmel. Idag har vi haft städdag på det här området där jag bor. Det är 33 hus på det här området. Och vi har 2 städdagar per år. Och idag var en sån städdag. Då träffas vi klockan 10 och vi gör olika saker. Idag så målade jag skulle se om jag hade färg kvar på armarna. Jag hjälpte till att måla vårt lilla förråd idag. Men man fyller i grus i potthål. Man gör i ordning hela lekparken. Tar bort alla växter i sanden. Och sen kör de med en jordfräs. För att luckra upp sanden i sandlådan. Så att den inte är stenhård. Vi tar bort allt skräp som har samlats under snön, under vintern. Och så avslutar vi med att grilla korv och fika och prata. Söndagsfika. Det här är en speciell mugg. Här står det ett franskt verb. Ett av de vanligaste franska verben, ett er-verb. Hur de böjs i presens. Det är jag som har designat den här koppen. Så vi har haft städdag idag. Vi har haft fint väder nu väldigt länge. Jag tror förra sommaren hade vi sol kanske 7 dagar på hela sommaren. Och nu har vi haft kanske vackert väder nästan i 2 veckor. Det är skönt. Väldigt skönt. Nu är det bara 3 veckor kvar i skolan med elever för mig. Eleverna har avslutning den 14 juni. Men lärarna fortsätter en vecka till. I vissa delar av Sverige så slutar de redan den 7 juni. Men vi börjar en vecka senare på hösten uppe i Norrland. Så därför så fortsätter vi en vecka till. Ja, vad ska jag prata om idag under fika? Jag har funderat. Och så kom jag på det att oj, nu flyger det maskrosor i hela luften. Det bara fimlar av dem. Och då kan jag ju prata om maskrosor. Jag har spelat in en liten film som jag ska foga in här som handlar om maskrosor. Jag är med i en ganska rolig Facebookgrupp där man ger tips på vad man kan äta för ogräs. Jag länkar till Facebookgruppen här nere så att ni kan hitta till den Facebookgruppen för jag tycker den är ganska rolig. Alltså ogräs, det är sånt gräs man inte vill ha. Sånt som upplevs som dåligt. Men man kan äta väldigt mycket ogräs. Och bland annat maskrosor. Så jag plockar maskrosor. Jag drar bort det gula ur maskrosorna och torkar. Och lägger i burkar när det är torrt så att det inte möglar. För att spara till vintern. Och ett ganska bra sätt att lära sig svenska. Det är att läsa tidningsartiklar
och olika artiklar. Och jag kommer länka till maskrosartikeln här nere i beskrivningen. Och där skriver de att maskrosor är bra för så otroligt mycket. Men om man ska plocka dem så kan det ju vara bra att man inte plockar dem nära en väg till exempel. För då kommer det ju avgaser på dem. Så man kanske ska plocka dem där det inte besprutas med ogräsgifter och inte för nära en väg. Men ni hittar säkert någonstans. Här kommer min maskrosfilm. Idag så ska jag plocka maskrosor. Jag har läst att man kan plocka bort allt det gula på maskrosor. Och så torkar man det. Och så gör man te av det. Tydligen så har maskrosor både pollen och nektar. Vilket gör att i stort sett de flesta insekter kan få mat utav maskrosor. Och maskrosor är otroligt hälsosamma. Här finns det maskrosor. Men myror brukar också gilla maskrosor. Så jag brukar liksom ta bara blomman. Men här är det, ser ni? Det är en myra i där. Här är inga myror. Tar jag den. Här är de jättefina. Ser ni? Det är för riktiga konstverk. Jag tar inte alla, men det kommer upp nya varje dag. Och det finns ju jättemånga. Ska du komma och titta när Matte plockar maskrosor? Här plockar jag för fullt. Här kommer katten. Ska vara med och undra vad jag håller på med. Hon är väldigt nyfiken. Här var en jättestor. Här är det också en myra i. Där är det en myra i. Det är ganska meditativt att sitta och plocka bort det gula från maskrosor. Det tar ungefär en dag för det att torka. Och när man tänker på växter som är väldigt, väldigt bra för kroppen, som bara växer överallt här i naturen, då tänker jag alltid på min mormors mor. Alltså det är lång tid tillbaka. Min mormor föddes 1921. Och jag vet inte när hennes mormor föddes. Men det var nog i slutet på 1800-talet. Och min mormors mormor, hon var den där kloka kvinnan i byn. Ni vet, det fanns en klok kvinna som man kunde gå till om man hade ont någonstans. Om inte korna kunde kalva. Ja, om det var någonting som var knasigt så gick man till den kloka kvinnan. Och min mormors mor hade en specialitet. Ni vet, här i Sverige så har vi någonting som heter Anticimex. Om man får ohyra, det kan vara vägglöss eller myror i hela huset eller någonting sånt, så kan man ringa till Anticimex. Och de hjälper till och tar bort det som man inte vill ha i insektsväg till exempel. Till exempel så plockar de bort getingbon. Om man får ett getingbo som är väldigt, väldigt nära så kanske man inte vill ha det. Och då tar de bort getingar. Och min mormors specialitet, en av dem, det var att ta bort getingbon.
Och det var ganska fantastiskt för att hon gick fram till getingboet och så tittade hon på det så här. Och så pratade hon med getingarna. Hon stod så en bra stund och så pratade hon med dem. Sen tog hon med händerna getingboet och sen la hon det i sitt förkläde. Och sen gick hon ut i skogen med getingboet i förklädet med väldigt mycket getingar i och otroligt mycket getingar som flög runt henne. Och så pratade hon med getingarna och frågade getingarna lite, vart vill ni bo någonstans? Och när getingarna hade sagt okej till något ställe, då tog hon getingboet och satte upp det i ett träd någonstans. Där getingarna tyckte att det var okej. Och hon var väldigt duktig också på medicinalväxter. Jag upplever att det är en stor kunskap som har försvunnit med alla dessa medicinalväxter kanske som man inte längre vet vad de är bra för. Men just maskrosor har jag plockat och torkar och ska ha i en glasburk till vintern. Och det är bra för olika saker. Och jag tänkte ge er en utmaning att ni läser artikeln som jag har länkat till om maskrosor. Då kommer ni lära er väldigt mycket nya ord om ni läser hela den artikeln. Min mormor har spelat en väldigt stor roll i mitt liv. Min mormor var inte som alla andra mormödrar. Hon var väldigt annorlunda. På den tiden så var mormödrar mer sådana som bakade bullar och var hemma och så. Ett av de tidigaste minnena jag har av min mormor, det var när hon var ofta barnvakt åt mig och min syster. Och jag tyckte om när någon läste böcker för mig när jag var liten. Det här kanske var när jag var 4-5 år. Jag var inte äldre än så. Och då kom jag med en bok till mormor och sa, snälla mormor, kan du läsa den här boken? Och mormor tittade på mig och sa, åh nej, det kan jag inte. Det står ju samma sak i böckerna hela tiden. Och hon tyckte inte om att läsa sagoböcker för oss, barnböcker. Utan hon sa så här, att för att hjärnan ska lära sig saker och att man ska bli kreativ, då kan man inte läsa böcker, sa hon. För det står ju samma sak hela tiden och det tyckte hon var tråkigt. Utan hon sa så här, vi lägger oss på golvet eller i sängen om man har en säng som står mot väggen. Så man skulle lägga sig, om huvudet är här och fötterna är här, så skulle man lägga sig på sängen och ha fötterna upp ut efter väggen. Så man fick bra blod till huvudet. För då syresatte man huvudet. Och så sa hon så här till mig, Marie, säg 3 ord så ska jag berätta en saga om de 3 orden. Och jag kunde säga vilka ord som helst. I början sa jag prinsessa, troll och groda. Såna här typiska sagoord. Så jag sa typiska sagoord. Men sen ju äldre jag blev, då kunde jag säga stol, cykelhjul och gran. Alltså sådana som inte alls hörde ihop. Och mormor berättade de mest fantastiska sagor för mig av de 3 ord som jag valde. Men det stannade inte där, utan min mormor sa till mig att så fort hon hade berättat en saga för mig så var det min tur. Då sa mormor 3 stycken ord och sen så skulle jag berätta en saga för henne. Och det här började jag med redan när jag var kanske, jag kommer ju inte ihåg, det är svårt att komma ihåg när man börjar med saker. Men jag kanske var 3-4-5 år när jag började med det här. Det kanske är därför jag tycker det är roligt att skriva. Och det kanske är därför som jag blev svensklärare. Vem vet? Men det roliga är att
Jag fick mina halvsyskon, Sara och Linnea. Sara kom när jag var 18 år och Linnea kom när jag var 22 år. Så jag var ju ganska gammal när jag fick mina småsyskon. Och jag gjorde precis som mormor hade gjort med mig. Så när jag passade Sara, och framförallt när jag passade Sara, för då bodde jag fortfarande i närheten av Köping, så berättade vi sagor för varandra. Och vi låg med fötterna högt upp efter väggen och vi sa 3 ord och sen berättade vi sagor. Ett bra sätt att lära sig svenska kan vara att någon säger 3 ord till dig. Vilka ord som helst, de behöver inte passa ihop. Och så berättar du en berättelse, en saga om de 3 orden. De flesta sagor börjar med det var en gång. Gräsklippare. Det var en gång en gräsklippare som var väldigt olycklig. För han hade ingen kompis. Så kan man göra. Ni kan ta 3 ord som ni hittar på själva och sen tränar ni och berättar historier utifrån de 3 orden. Då blir ni kreativa. Ni använder er fantasi. Och när jag var bara 3-4 år, 5 år, så kunde inte jag så många ord. Men jag lärde mig hela tiden att berätta. Jag pratade och berättade och använde min fantasi. Ja, jag har en liten fusklapp. Jag fortsätter att berätta om min mormor. Jag tycker ju om hjärnan. Det har ni ju förstått, ni som har följt mig. Jag tar ofta upp någonting om hjärnan. Lite fika först, lite kaffe. Hjärnan är helt fantastisk. Och jag tycker om en författare. Den här boken skrevs, nu ska vi se. Den skrevs 2007 kom den här boken ut. Jag köpte den antagligen 2007. Och när jag läser böcker så ser ni att jag använder en överstrykningspenna på sånt som jag tycker är viktigt. Och om man läser på baksidan på den här boken. Det här är en av de böcker som har betytt väldigt mycket för mig. Hur jag har utvecklats som människa. Hur jag är som mamma. Hur jag är som lärare. Och förhoppningsvis kanske till och med att jag blir en bättre fru. Den heter Social intelligens av Daniel Goleman. Och det står på baksidan. Det är inte pengar, arbete, resor eller prylar. Utan relationer. Goda, starka, varma och helande relationer som ger meningen åt våra liv. Det forskarna nu har belagt är att det faktiskt finns någonting som heter social intelligens. SQ. Vår hjärna är i grunden social. När vi möts sätter de så kallade spegelneuronerna igång känslor som sänder ut kaskader av hormoner som i sin tur styr vårt biologiska system. Det gör att vi rent fysiskt har förmågan att påverka varandra. Stärkande relationer har ett välgörande inflytande på vår hälsa, medan nedbrytande relationer kan fungera som ett långsamt verkande gift i kroppen. Det är lite galet. I slutet står det: här ger han oss kunskapen och verktygen att utveckla viktiga egenskaper som empati, samarbete och människokärlek hos oss själva och andra. Ja,
när jag läste den här boken så har jag fastnat på vissa saker. Och sen har jag kanske inte har läst boken från början till slut. Utan jag har läst en liten del. Och sen så har jag testat på min omgivning för att se om det stämmer. Om det händer någonting. Och jag testade faktiskt på min mormor. Och det här är en av de starkaste upplevelserna i mitt liv faktiskt. Som jag ska berätta för er nu. Min mormor, ju äldre min mormor blev, desto mer hypokondrisk blev hon. Hon trodde hon fick alla sjukdomar hela tiden. Hon pratade väldigt mycket om sjukdomar. Och man visste att gick man dit, då började hon med att hon opererade blindtarmen när hon var liten. Och sen berättade hon om alla sina sjukdomar som hon hade haft i hela sitt liv. På slutet var min mormor ganska negativ när hon pratade. Hon tog nästan bara upp saker som hade hänt som inte var positiva. Och när jag var liten, då kommer jag ihåg min mormor som jättekreativ och med massor med inspiration. Min mormor både målade tavlor och skrev dikter och otroligt kreativ människa. Och på slutet så blev hon mer och mer inbunden och pratade mycket sjukdomar och tog upp många negativa saker. Sen läser jag Social intelligens av Daniel Goleman. Och i den står så här. Att om jag tänker när jag ska träffa min mormor. Vad jobbigt. Nu kommer de prata sjukdomar hela tiden. Och jag upplever att det ska bli lite jobbigt att gå dit. Då sänder jag ut det i min signalsubstans i hjärnan med mina hormoner. Jag är alltså som en wifi-sändare. Alltså som en trådlös nätverkssändare som sänder ut en viss frekvens. Och så reagerar människorna runt omkring mig på den frekvensen. De senaste gångerna när jag hade gått hem till mormor så kanske jag var negativ. Jag kanske tänkte så här att vad jobbigt. Nu ska jag gå dit och lyssna på alla sjukdomar. Och när jag hade läst Daniel Goleman så tänkte jag att redan i trappen så började jag gnugga min signalsubstans. Och så tänkte jag så här, vad jag älskar min mormor. Alltså vad fantastisk mormor jag har haft. Hon har gett mig så mycket kärlek och så mycket inspiration och så mycket fantasi genom hela mitt liv. Och så stannade jag upp i trappen och så såg jag framför mig minnen där mormor och jag har skrattat så vi har gråtit. Vi har bakat bullar. Vi har gjort knasiga experiment. Alltså allt det här kärlek som jag kände för min mormor komprimerar jag till en liten boll och så stoppar jag in det i mitt hjärta. Så när jag ringde på dörren till mormor så var jag så fylld av kärlek till henne så att antagligen strålar jag ut. Jag var som en atombomb av kärlek. Hon öppnade dörren, hon såg ut så här och sen när hon fick se mig då plirade hon och såg ut så här. Kom in, sa hon. Idag ska vi prata om något helt annorlunda. Och jag blev ju väldigt förvånad för jag tänkte att funkar det här så snabbt? Och vi satte oss i soffan och hon berättade om sin mormor. Alltså hon som var den kunniga kvinnan i byn. Och hon sa så här till mig då. Vi pratade om mycket. Jag var hemma hos henne kanske i 2 timmar. Och hon pratade väldigt mycket om sin mormor. Hon pratade väldigt mycket om när hon själv var liten. Om sin barndom och allt som hade hänt henne. På ett positivt sätt. Och sen sa hon så här. Nu är det dags, Marie. Jag tänker berätta en sak för dig.
Och det här berättade min mormor för mig. Och då berättade hon vad hennes mormor sa till getingarna när hon skulle flytta på getingarna. Och hon sa så här: det här får du berätta för dina barn när du känner dig redo. När det är dags för dig att berätta de här orden, då får du berätta det för dina barn. Och jag får tyvärr inte säga det nu, därför att jag får bara berätta det för mina barn. Men hon berättade för mig i alla fall vad mormor sa till getingarna. Och till korna när de skulle kalva, och massor med sådana saker fick jag veta. Jag gick hem, jag nästan grät av lycka över att ha haft en sån fantastisk stund med min mormor. Sen bor ju jag väldigt långt bort, jag bor 65 mil bort. Och jag var inte hemma förrän ett halvår senare. Och när jag hälsade på min mormor nästa gång så hade hon blivit dement och kände inte igen mig. Och då tänker jag så här att en av de finaste stunderna som jag haft med min mormor, det var alltså när jag gjorde ett experiment. Jag hade läst i en bok att om jag fyller mig med kärlek så kanske jag kan ändra personen mitt emot mig och hur hon reagerar. Och jag tycker det här är väldigt tänkvärt. Därför att hur många människor möter inte vi varje dag som vi har en förutfattad mening om? Vi kanske har en jobbig granne. Vi kanske har en jobbig syster, bror. Vi kanske har en trött, tråkig mamma. Ja, ni vet, arbetskamrat som inte är så kul. Och om man då kan fylla sig själv med kärlek och möta den här personen på ett helt annat sätt, då kanske man får ett helt annat resultat. Så mitt tips idag, mitt ganska existentiella och lite tunga tips idag, det är att hur tänker ni om människor som ni möter? Är de så för att ni tänker att de ska vara så? Kan de bli på ett annat sätt? Kan man förändra människor genom sina tankar? Genom att vara en väldigt positiv, trådlös sändare? Ja, det här är en tung fråga. Det går in på ens egen identitet, ens egen integritet. Men ni kan börja testa. Och framförallt så tycker jag att ni ska köpa boken Social intelligens av Daniel Goleman. Där står det typ 100 till tips som man kan göra för att förbättra sina relationer med andra människor. Det här brukar jag prata om med mina kompisar när jag fikar. Och så brukar vi göra upp en liten plan. Att vem ska jag testa det här på? Och sen nästa gång vi fikar brukar vi diskutera, men hur gick det? Funkar det? Vad tror ni? Har ni någon person som ni vill testa det här på? Någon i er närhet? Jag är väldigt nyfiken. Testa det här. Ni ska inte skriva långa kommentarer i den här filmen och säga vem ni har testat på och så. Ni kan bara skriva det funkade. Då kommer jag fatta att ni har testat och att det funkar. Eller också funkar det inte. Jag är ju lärare också. Och det här tänker jag på varje gång jag möter en elev. Jag blir oftast vald till en väldigt bra lärare. Alltså om de räknar upp sina bra lärare så brukar de tycka att jag är en av dem. Och jag tror att det här är en av de stora orsakerna till att mina elever upplever mig som en bra lärare. Därför att jag fyller mig med en atombomb av kärlek när jag går in och har mina lektioner. Och när jag tittar på dem så tänker jag,
att jag tror på dem. Och de känner nog att jag är full av kärlek och tro, och då känner de ett hopp. De vet att jag tycker om dem. Ja, det var det. Idag blir det en lite kortare söndagsfika. Det är fortfarande fint väder. Ikväll så tror jag att jag och min man ska grilla. Men om det blåser för mycket så kan vi inte grilla. Eftersom det är gul varning för gräsbrand. Och om det blåser, då kan glöden hoppa ur och kanske tända en eld. Så man måste vara försiktig när man eldar. Ja, det är slut på den här fika. Jag är enormt tacksam att ni har varit med. Och jag önskar er världens bästa söndag. Och kanske ni kan testa mitt tips. Och fylla er med en boll av kärlek som ni stoppar in i hjärtat. Och så testar ni på någon som behöver det. Som behöver eran atombomb av kärlek. Hej då alla! Hej då! Tack så otroligt mycket för att ni har varit med. Och välkommen till nästa söndag. Det blev inte så mycket promenad idag, utan det blev mera en fika. Men det är sånt här vänner pratar om på fika. Man pratar om livet, universum, allt det där. Och jag älskar att fika. Jag hoppas att ni tycker om att fika med mig. Hej då! Hej då alla!